Thank you.
Det är ett mantra som de som kan haka på. Det är ganska mycket ord. Det är väldigt gynnsamt mantra. Så nu när Kronsjö nämnde Garrett. Jag kan få mastilera så. Fast jag kommer köra en egen här. Ja. Fast det, jag kommer köra den a cappella. Så bara... I och med att jag försökte hålla en takt så har försvann hela melodin. Men som den, när man kör den a cappella och så här, den är den versionen som jag har lärt mig så här, som är jättefin melodi som är skitsvår att gestalta i en speciell rytm för den går i lite olika rytmer som är så. Så det mesta är bara att fokusera på själva känslan i mantrat och så ge sig rytmen och sånt så. Nu är det försökt innan. Om Gurbhasvaha Tatsavitu Varenyan Madhu cirkeln fått höra mantrat och det var fint att flera av er vågade så här, sjunga med i mån som man kan. Detta mantrat antingen lär man sig jättesnabbt och det bara sitter i huvudet eller så det skiter om tid. Det är ett sånt mantra. Det kommer till en när det är meningen och att bara få lyssna på mantrat det sitter att så här. Så kraftigt i... Är det någon som vill... För du vill inte... Man kan önska dem. Jag gillar den här sången som du gör. Jag behöver inte. Jag tycker att jag kom på nu en till familj.